Just nu så är jag i klubben Petra Peru. Och jag har simmat 40 längder. Jag ska simma lite mer sen. Jag är dödstrött. Här är jag. Jag är själv i hela poolen. Jag har flera längder för mig själv. Härligt. Det här är ett inomhustält. Men egentligen är det skitvarmt i vattnet. Ja, jag är glad att jag inte är i Sverige nu. Härligt. Ja, som du ser. Plask eller blask. Ja, det är jättekul. Lite längre bort där borta så spelar pappa fotboll. Och jag har simmat. Ska vi simma lite till sen. Ha det bra. Hej.